Hej och välkomna till min nya YouTube-video. Vi ska spela lite Sims, vi ska köra lite Jag drar inte riktigt sen sist jag spelade Sims, så det måste vara fett länge sen. Men jag kommer ihåg för att vi körde Sims i gymnasiet, för jag minns att på psykologilektioner ibland så att jag och Felicia spelade Sims istället för att göra någonting nyttigt i livet. Men välkomna för att vi ska köra lite Sims. Och vi ska börja med att vi ska trycka på nytt spel, för jag känner att vi ska starta om. Okej, är du nybörjare på Sims? Jag har inte spelat Sims 4 jättemycket, utan Sims 1, 2 och 3, that's my shit. Men Sims 4 är lite nja. Men jag behöver ingen genomgång, I guess jag kommer förstå hur man spelar. En trick! Aha. Och jag har inte riktigt bestämt mig än ifall vi ska köra en wannabe familjen Stenberg Sims version. Men det känns lite jobbigt för jag gillar att döda mina simmar, och då är det lite jobbigt att man kommer istället bara: nu dö bro, jäveln dö, du ska dö, döden dö. Så jag känner istället att vi ska köra en liten fancy pansy motherloader cashing familj och sen bara lyx, ni ska ha det bra. Så vi ska börja med att vi ska göra en kille, tänkte vi ska göra mig, och gud vad ful, så där vill inte jag se ut. Vi ska se, vad finns det för alternativ? Jag är en... Är jag en tonåring? Eller är jag en ungdom? Tonåring eller ungdom? Tonåring eller ungdom? Jag vet inte vad jag är. Jag antar... Jag är 19, men jag fyller 20 eller strax. Jag säger till mig själv som ungdom. Vad är det här för saker igen? Jag är mild, medellös, glad, klar, varm. Nej men, jag kan vara glad. Det låter som en bra grej. I'm happy. Och en gångstil. I need to be sassy. You see that sassiness? I'm that sassy. Nu är det så kul, man blir så förvirrad varje gång man sitter här. Nu ska vi se ett ansikte. Husk, oh gud, vad man kan göra så mycket. Alltså det här är ju a lot. Vi ska se ansiktets hud. Åh gud, jag är ljus. Men hur ljus är jag? Inte för... Oj, nu händer det sig ansiktsformen också. Nu ska vi se. Jag är snygg, men jag ser inte för... Ja, men det här... Ja... Nej. Oj, inte, jag är inte grön i ansiktet. Nej, något sånt här tror jag faktiskt på. Hår. Nu ska vi se, vad är det här då? Medel. Jag skulle säga att jag har kort hår. Så att om min frisyr är ju... Om de här... Nej. Du kanske. Nej, jag har inte afro. Ja. Vi börjar... Här. Nej. Kanske. Och nu ska vi se. Nej, jag har inget skägg. Inget alls. Vad fan, det är pipskägg. Ja, det vill jag inte ha, det är fult. Party! Var kommer denna hatt ifrån? Denna hatt har inte jag sett en hatt. Nu ska vi se, ja men... Nu. Jag måste bara få bort denna hatt. Vart kommer denna hatt ifrån? Bort med hatt. Åh gud, jag måste verkligen göra någonting med min frisyr. Det här går inte. I can't. Alltså varför alla hårfrisyrer på Sims så fula för? Nej, mitt ansikte dock vill jag förändra lite i. Vad jag tror, det där är ju mest likt min ansiktsform om man ska tänka hur jag ser ut. Hår, det är vi klara med. Ansiktshår, I don't have. Accessoarer, I don't have. Smink, men bort med dig. Det var ju bara... Nej, jag var partyklädd. Part! Look at this! This fabulous ass boy! Ögonbryn, vad kan jag ha för snygg... Gud, vilka fula ögonbryn. Ja, men typ... Det är väl de som är mest lik mina ögon. Eller den här. Jag minns den här perioden. Det var hemskt. Nu ska vi se. Näsan måste vi göra någonting med, för den är brutal. Jag har en stor näsa, men den är inte så stor. Nej,
men vi måste vara lite självkritiska med vilken. Ja, jag är ingen stor potatisnäs i alla fall, det vet jag i alla fall. Men vad ska vi se vad vi kan ha för kul? Vilken näsa skulle vara mest likt? Den. Ja, men jag känner det. Jag har ju stor här. Sen går det... Och sen... Ja, men... I guess. Sen så... Jag har... Normal. Åh oh, gud, kan man dra? Nej. Jag har bara ett där som stiger. Så kan man bara fixa det. Oj. Nej, men... nu ska vi se. Okej, men... ögonen. Du kan inte se så där trött ut, Fredrik. Ännu tröttare. Hallå, kan man se pigg ut? Kan jag få ha ögon som inte gör att jag ser trött ut? Och nu ska vi se. Kinder. Drar vi in lite. Det är liksom, man kan ju alltid ge sig själv till en liten finare variant. Det känner jag att det är helt okej. Okay. Liksom... Ja, alltså jag börjar ju närma mig ett snyggt resultat. Dock är ögonen fruktansvärda, känner jag. Men. Det får det bli. Det finns inga bra ögon. Men varför? Aja. Det får bli som det blir. Yes! You work them lips, boy! Yeah! Work them lips! Yeah! Alltså, om vi räknar bort de fula ögonen här så börjar vi närma oss en snygg pojke. Det är ögonen. Det är någonting med ögonen. Finns det ett öga som inte är trött? Hallå? Hallå? Det var ju påsar större än jag vet inte vad. Hallå? Jag vill ha ett icke-trött öga här. Nej, det var värre. Ja, men det här är ju det bästa ögat, eller det är det bästa. Nu ska vi se, den, eller den, den, eller den. Den, that's the eye. Okej, vad ska vi se, välj en ambition, förmögenhet, sorry, but true, förmögenhet kan vara min... fantastisk förmögenhet, den här simen vill bli rik och få en framgångsrik karriär. Den här Simon inriktar på att äga det största och flott... Jag ska äga stort och flott hus! Cause that's me! Okej, vad är det här? Välj en egenskap. Arg! Nej, men... vad vill jag ha då? Ska jag vara en god människa. Liksom, that's me. Sen så... Kan jag inte välja god och ond, vad det är för något? En barnhatare. Men perfektionist, matfantast. Matfantast. Och sedan, vad fan är hatlevererad? Okej. Jag vet inte vad en arg. En romantisk. That's me. Jag är businessinriktad, snäll, matfantast och romantisk. Börja med vardag. Hur klär sig Freddan en vardag? En vanlig vit tröja. Oj, här finns du. Jag är ju inte superduper med. Jag är där. Här. Här, jag vet inte, jag tror jag är någonting. Kroppar, hudfärg. Ja, men jag är blek. Typ så blek kan jag nog vara. Tatueringar. Okej, den här simmen är lite mer vältränad än vad jag är. Men det är sims. Man får vara lite extra. Och min sim ska ha en delfin. Min sim har en intatuerad delfin. Min sim är en lycklig sim. Stylade stilar. Nej, jag vill inte vara en atlanman. Utan jag tar de här Adidas wannabeeserna. Eller det kanske ska vara Adidas skor. Men jag känner så här. Ja,
Freddan en vanlig dag. Han bryr sig inte så mycket. Han är fancy pants ändå. Freddan ska vara finklädd. Då kan vi ta en hel kropp. Och sen kan vi ta en kost. Oj, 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 oj. Vilken fancy pansy Fredde Pedde. Måste dock ha snyggare skor här. Det där tillåter jag inte. Jag blir så trött ibland. Man bara kommer här och bara, men alltså, har ni inte bättre smak? This is the life of... Åh, gud, alltså nej. Alltså jag blir just där. Vilken snygging. Då har vi gjort mig. Och då ska vi göra dags för göra min man. Jag har inte riktigt bestämt hur min man ska se ut. Utan vi ska bara vara trevliga, leva livet och bara ha liv i allmän harmoni. Så häng med. Så vi ska trycka här på plus. Nu ska vi se. Lek med genetik. Lända ner från galleriet. Lägg till ny sim. Jag kan inte leka med genetik för jag kan inte ha en man som har gjort på samma gener som jag är. Det känns ju lite risky. Nu ska vi se min man. Hård, varm. Men jag var ju glad så han kanske var varm. Ska han vara vuxen? Eller ska han vara ungdom också? Han kan också vara ungdom. Han ska vara lite mera... Lite sassy, men inte för sassy. Nu ska vi se, min make, den ska jag ha någonting, den ska inte ha en hatt på sig. Bort med hatten. Du ska inte vara skallig, hörru du. Du ska vara fancy pantsy, hörru du. Så, typ den här hårfärgen. Nu ska vi se uppsättningar. Du ska bort med ditt skägg, det var jättefult. Du passade inte alls i skägg, älskling. Men bort med skägg. Varför kan jag inte ta bort skägget för? Hallå! Varför kan... Ja, där. Nu ska vi se, min man måste ha en bättre näsa. Det kan inte vara samma näsa, men det finns ju andra snygga. Inte den näsan. Åh gud, det här börjar se ut som min präst. Åh gud, det kanske är min stora kärlek här i livet, min präst. Nej, men min gud. Redan. Kan du ha glasögon? Blir han snyggare av det? Åh, han var snyggare med glasögon! Min man ska ha glasögon! Han är inte så mycket snyggare, men han var lite mera... Och ni vet... Är bra. Nu ska vi se om vi drar lite så... Alltså jag sitter här verkligen här och planerar så här ska min drömpartner se ut. Han såg först ut som min präst, men nu börjar prästheten gå bort. Så att jag känner att det är bra. För att det blir lite jobbigt ifall han ser ut som en präst. Aj, jävlar! Vilken muskelknutte! Du kan ju vara lagom tränad. Du ska ha en röv i alla fall. Det är pinsamt om du inte har en röv. För då gör du inte dina squats. Så ja. Squat! Åh gud, han fick jag mycket större röv. Jag kanske att han var mer tränad än vad jag var. Tränad man. Vad ska han ha för hudfärg då? Ja, det passar man. Nej. Du ser jättegay ut, men nej. Du får inte gå ut sådär och vara. Mer så här. Det är fortfarande inte vitt. Det står vitt att det ska vara vitt, men det är inte vitt. Jag blir besviken. Nej, hörru du. Det. Nej, det duger väl. Här, kan man inte zooma in på penisen och förstora den? Nej, det kunde man inte. Hej, du sover naken med mig. Bort. Allt bara bort.
Bort. Så ja. Nu är vi på väg. Ja. Alltså, ser ni hans röv? Den är gigantisk. Det går inte göra större dock, men alltså den är gigantisk. Alltså de är bara... Nu ska vi se. Alltså, jävlar vilket sex vi kommer ha. Du vill ju också vara... Vill ha kärlek. För frisk. För friska simmare är bättre på romantik än andra. Du vill också bo i stor lägenhet. Cause I gonna fix that. Du vill vara romantisk. Men du är väl lite knasig. Men... Vad är kleptoman? Men gud, varför snor någonting? Det låter jätteargt. Materialistiskt, den här simmen kan beundra och skryta om ägget. Jag blir ledsen när du inte har köpt någon ny sak på ett tag. Ja. Vi ska bli som fancy pansy. För mina simmar ska inte vara fattiga. Nu ska vi se. Vad ska han heta då? Jan? Nej, Fredrik, han ska inte heta. Vi ska ta ett random namn och se. Malm, Öman. Men jag vill ha ett random förnamn. Men jag är inte efternamn för vi ska hitta Stenberg. Tack. Jaha, det var tur att trycka där. Christer, Axel, Olof, Emil, Joakim, inte Fredrik. Robert, Peter, Joakim, Olof, Bo, Håk, Stefan, Marcus, Daniel, Robert, Håkan, Jan. Här kom Jan. Emil. Nej, Johannes. Jo. Johannes. Johannes känns som någon jag skulle kunna dejta. Hade Johannes sett ut så här och haft den där röven. Mm, come at me. Ska vi se, vi ska inte trycka där. Nej. Vad händer om jag trycker här då? Personlighet, just det. Vad var vi? Vi var... Det är ändå den snyggare av oss. Jag känner dock att jag gjort mina sim ganska lika, men... Det är väl typ så. Jag vet hur en snygg person är. Nej, men jag vill inte. Vi flyttar till Willow Creek, Ocean Spring. Nej, det här känns mer som av storstan. Cause vi är storstan. Vi vill gå stort, cause vi är lyxiga som bara den. 40x30 här, den är störst. Let's move in. Stenby hushållet flyttar, kan det vara perfekta hemmet? Självklart är det perfekta hemmet, det är jag som kommer skapa det. Nu ska vi se. Vi har flyttat in. Nu är allting avslutat. Jag känner så här. Det var allting för den här videon. Jag kommer fortsätta spela lite mer av de andra videorna. Men nu ska jag skapa min man och min man. Och sen ska vi nu skapa ett hus. Och leva lyckliga. Jag känner så här. Det var därför idag. Så kommer vi höras och synas i nästa video. Så får ni ta hand om er. Puss och kram.